I den här genomgången ska vi ha uppgiften Kajsa och Martin ska cykla hemifrån in till centrum. Kajsa startar klockan 9.15. Så 9.15 startar Kajsa och håller en medelhastighet av 10 km per timme. Martin, han startar 9.30 och håller en medelhastighet av 15 km per timme. Det vill säga Martin, han kommer 15 km på en timme, så ska du tolka detta. Och Kajsa, hon kommer 10 km på en timme. Det vill säga Martin cyklar snabbare än vad Kajsa gör. Vi ska nu rita detta i samma koordinatsystem. Och när vi ritar koordinatsystem, ja då ritar du upp ett sånt här koordinatsystem. Och så ska vi rita två grafer som visar sträckan om båda förflyttar sig som en funktion av tiden. Och jag har redan fuskat lite och ritat upp detta. Så du har det här. Och nu tolkar vi lite här. Vi har kilometer, alltså sträckan på y-axeln. Och sen så har vi tiden på x-axeln. Vi har Martin är den röda och Kajsa är den blåa. Vi ser att Kajsa hon börjar ju 9.15. Hon börjar alltså här och Martin börjar 9.30 så han börjar här. Och sen så ritar vi 15 km i timmen går ju snabbare. Det vill säga Martins är mycket brantare än vad Kajsas sträcka är. Och så ska vi läsa av grafen när Martin kommer ikapp Kajsa. Och här kommer ju Martin, de skär varandra de här två graferna. Och det är där som Martin kommer ikapp Kajsa. Och när är detta då? Jo, då läser vi av det på x-axeln här där vi har tiden. Och då ser vi att det är klockan 10.00 som Martin kommer ikapp Kajsa. Och sen så cyklar Martin förbi Kajsa för då ligger Martins sträcka över Kajsas sträcka. Här ligger ju Kajsa före för det här är Kajsas sträcka linje över Martins. Så här ligger hon hela tiden före. Sen kommer de hit, där möts de och sen så går Martin om och cyklar snabbare.